Hej och välkomna till en spökjakt. Wow. Vart är vi? Ja, det vet vi inte. Nej, det vet vi inte. Varför? Och mörkt är det. Vad tysta vi är. Ja. Nej, men nu är vi faktiskt på ett ställe. En gammal herrgård, övergiven. Ni som har sett videorna innan så är det ett ställe där vi har varit med om sjuka saker. Alltså. Mm. Första gången så mådde ju Jonas jättedåligt här. Mm. Han började spy och grejer. Ja, kräktes. Vi mådde dåligt allihop. Sen var vi ju med om det här att dörren stängs. Mm. Ni har ju tjatat om att vi ska återvända hit. Det har jag också, för jag har aldrig varit här och jag är jättespänd på att se om vi kan få dörren stängas igen. Jag är fan livrädd. Ja. Men tanken är att vi ska köra lite live här ikväll. Ni som ser den här vloggen har ju sett liven förhoppningsvis, eller in och kolla på den. Ja, vi ska väl gå dit och reka lite och sen fixa lite. Nu har vi faktiskt med oss lilla Linda också idag. Ja. Hur känner du för idag? Jag är jättespänd. Är du det? Mm. Ser inte ett skit. Får du någon feeling då? Ja, obehag. Obehag? Mm. Ja. Bra. Du har inte sett huset än. Och nej. Du har inte sett rummet där dörren stängs. Det är ett litet rum på övervåningen. Mm. Som är obehagligt som fan. Jag vill gå nu. Ja, men vi tar med grejerna så drar vi. Let's go. Jaha, Linda. Vi är framme vid huset. Vad känner du? Jag vet inte. Du är lite så här... Ja, jag vill inte gå in. Svårt att andas. Ja, lite faktiskt. Här har ni i alla fall huset. Dumt och lyst. Det är öppet så det blir jäkligt spännande. Jag går inte in först. Jag fick lite obehag att gå ner hit. Ja, jag fick lite så här bad feelings alltså. Mm. Ja. Du har ju aldrig varit här. Nej. Hur känner du? Alltså jag har lite ont i huvudet, men det har haft några timmar nu, så det, antingen är det härifrån att vi ska gå hit, eller så är det bara allmänt. Vi får se. Härifrån. Vi går in och kollar. Mm-hmm. Nu är det hål här. Ja, och lämna mig bara. Du står här ute själv. Hör du där, Matti? Ja. Det är hål här. Så... Nej! Jag var på vad händer precis nu? Dörren slår igen där uppe. Vi står här nere och hörde, jag hörde ett släpande ljud, som att någon gick släpade där uppe. Sen hör vi hur dörren slås igen där uppe. Det var så tydligt. Vi jag måste gå upp och kolla om dörren har slås igen. Jag trodde någon var där uppe. Vi har fortfarande inte gått upp och kollat. Nej, det hördes flera gånger. Åh, herregud. Nu öppnades alla ögon på en gång. Ska vi ta med väskorna då? Men jag vet inte om vi ska ha... Ingen dörr som har stängt. Den! Där! Den dörren! Här är den. Den är stängd. Det är det rummet. Jag lovar. Det här rummet är det. Ja, det ser ut. Ja, det var ju någonting som dundrade i alla fall. Fy fan. Ja, men om det skulle nu vara så att det blir ett vinddrag. Vi har ju inte öppnat någon dörr här. Nej, det var öppet. Nej, precis. Om den dörren slår sig igen nu. Mm. Så har ju den, alltså den... Har den en gång stått... Nu går den igen. Jaha. Ja, den stannar så, ja. Men alltså grejen är... Har den en gång slått sig igen så går den inte upp igen. Nej. Det var... Då har den gjort det för länge sedan. Ja. Varför skulle den göra det nu? Ytterligare. Ja, det var jättetydligt. Ja, vi hörde det ju klart tydligt. Det är en spade där inne. Den har alltid varit där. Spade? Mm. Jag vet inte. Det är ju ett vinddrag här i alla fall. Ja, det är det. Den stannar ju där. Den stannar där. Men grejen är att... Grejen är så här är det. Den kan ju... Den har ju fortfarande inte... Den kan ju inte ha... Den kan ju inte ha öppnats igen. Nej. För vi har men ge en liten putt då. Nej. För när vi kom hit så var ju ytterdörren... Har du sett liven när vi sitter i bilen? Mm. När den åker igen stenhårt? Mm, det var den. Det var den. Ja. Men den har ju inte putt ens. Nej. Ser du? Nej. Det går inte. Plus att det ligger sånt här skit på golvet. Ja, det är så. Den stannar. Nu vet vi det. Vi ligger upp där nere inför liven nu. Mm. Och ni som ser det här, in och kolla live om ni inte har sett den.
Så kör vi. Jag är fan lite nervös nu. Jag vill flytta bilen lite närmare hit. Jag kan springa. Ja, jag kör hit bilen. Ja, men vi har en halvtimme på oss nu att rigga upp. Ja, vi kör då. Nu stängdes dörren. Ja, den får nu stäng den igång alltså. Nu måste vi gå upp igen. Ja, dörren. Är dörren stängd nu? Precis när vi håller på och ska plocka upp grejer så hör vi dörren stängas rejält nu. För den kan ju inte stängas på grund av vinddrag, för då skulle den ju vara stängd hela tiden. Vad gör vi då då? Ja, då får vi ju köra en vanlig väg bara. Ja, det går ju inte att landa ner nu eller? Alltså hålla på med inställningar och allt det där, vet du. Skriv hon skriver att Steam är kvar, tror jag. Ja, men Steam, det är inte. Är det inte där, skrev hon? Jag vet inte. Jaha, hon säger att hon inte är uppe. Det är kanske bättre om det. Vi kollar om att jag vänder sängen. Nej, nej. Den är tvärstängd. Ah, men lägg av. Jo, den är helt stängd. Va? Alltså helt. Helt stängd. Den har ju slått igen. Alltså helt, alltså ordentligt. För grejerna, jag vill... Det går inte ens att öppna den nu. Alltså får jag säga grejerna så att det blir tydligt här. Jag ställer mig här. När vi kom hit så var ytterdörren helt öppen. Ja. Och den här dörren smällde igen när vi kom in. Så vi har inte öppnat några dörrar. En stund dörrar. Efter. Ja, så vi har inte öppnat några dörrar så det kan inte vara vinddrag. Och så öppnar vi den här. Och nu har den slått igen. För den stannar ju här. Och det finns inga vinddrag för vi öppnar inga dörrar. Alltså... Nej, det är jävligt skumt för att grejen är att då borde dörren vara stängd hela tiden. Ja. Den borde ha varit stängd när vi kom. Mm. Och det var den inte. Nej, den var öppen. Hallå, kom ner! Vad är det nu? Hallå, jag har någon där inne. Där inne, där inne. Men Emil provar ju till och med att putta på den. Den var svår att putta igen. Jag står här och trycker i hörnet. Jag hörde någonting där inne. Det var något som gick där. Det var något som gick där. Dörren var tvärstängd nu igen. Hur kan det hända? Jag tycker det är jättekonstigt. Det går inte. Nej. Det är inget vinddrag, det är ingenting här. Nej, men även om det skulle vara där så då skulle dörren vara stängd när vi kom. Ja, definitivt. Vi har inte öppnat någon. Dörren var ju öppen när vi kom. Usch. Vem sänder live då? Ja, vi går in i live nu så får ni hålla ut. Men den kan ju stänga sig ganska lätt hit, märkte vi. Så. Men där tar det stopp. Här tar det stopp om jag till och med om jag puttar. Ja, så händer precis. Ingenting. Då åker det liksom. Nu lyser bollen igen. Om det finns någon här inne, skulle du kunna stänga den där dörren igen som du har gjort flertal gånger nu? Du har redan gjort det 2 gånger här idag. Eller är du rädd för oss nu när vi är flera här uppe? Jag tycker det känns skitobaligt här inne. Det blir obaligare för mig om det stängs. Är det någonting här inne? Det blir kolsvart för mig. Det gör inget. Kan du stänga dörren då? Inte det kommer hända. Men det sjuka är att det stängs 2 gånger när vi har varit här redan. Fast vi har varit på nedervåningen då. Känns det? Obehag. Ja. Mm. Känner du? Nej, ingenting. Direkt. Skulle du vilja vara instängd här själv? Helst inte. Har jag något val? Nej, inte om det är du som röstas fram. Nej, fan. Är det som en nya medlemmar kanske?
Nej, men det är något alla ska göra. Mm. Jag har inte heller gjort min. Har inte? Kan vi inte sitta ihop? Jo, det kan vi göra. Är du kvinnan i huset? Spjär på den här om du är kvinnan. Har du haft ett barn där inne som har dött eller något? Kan du sluta spela? Gå bort från den här. Stäng dörren istället. Nu slutar den när du... Efter att du har varit där. Om du är inne i rummet, kan du stänga den där dörren helt? Eller om du vill att den ska vara stängd jämt? Är det någon du gömmer där inne? Om kvinnan är, spela på speldåsen igen. Jag tycker vi ska ta en REM-podd inne i rummet. Mm. Morning. Anna. Åh, vad var det där? Det var precis som någon stod och tog tag i axeln på mig så här. Det var ju precis som du kände. Ja. Va? Ja, ja, men då... Alltså så här. Ja. Och när jag står och pratar med Emily. Och Emil var på höger sida. Och så står de på vänster sida. Och det var i... Ja, men det var här inne. Nej, det var där. Nej, du stod där. Fast ja, men jag stod där, men det är ju... Mot det här köket, ja. Köket är ju... Kanske ställa in något köket då? Usch, ja. Det där var riktigt vidrigt. Jag, jag tänkte nästan, ja, men har någon gått runt och kommit bakom mig? Men alla stod ju här. Mm. Nej, jag vågar inte. Alltså jag är kissnödig, jag vågar inte gå ut och kissa. Du bara, jag bara gå ut. Vildsvin här, okej. Det var jag. Ja, finns det vildsvin så får jag det på film. Vad är det som lyser där då? Ja, det är jag vill inte vara det här. Vart? Det där. Kom då. Ja, det är någon som står utanför och kollar på oss. Jag vill inte zooma in så långt. Den känner sig iakttagen. Mm. Mm. Det känns som någon typ väntar på att vi ska gå ut från huset för att den ens ska gå in. Nej, den tänds hela tiden då. Mm-hmm. Kanske är batteriet eller något. Ja, live är slut. Hände inte så jättemycket. Eller lite grann kanske. Mm. Vad säger ni? Fick inga svar. Vad bra ni var på att svara. Ja. Emily? Va? Jag sa nu är live är slut. Ja! Jag måste byta snus. Varför lyser den där? Där i? Nej, men det hände inte så jättemycket i liven. Eller lite nej, grann. Det men... som var jäkla jobbigt var att det hände massor när vi kom hit precis, ja. Och vi hann inte filma. Nej. Och sen var det liksom förbi. Ja, det är så här typiskt. Ja, men det var lite så här båtkänsla. Det kändes som övergången typ inte satt fast. Mm. Så att den svajade. Ja. Ja, men vi provar ett litet tag till. Det, känslorna har försvunnit med. Det känns inte som... Nej, det är inte som... När vi... Jag får inte känslan av att det kommer hända någonting. Nej. Överhuvudtaget. Men vi provar lite och ser vad som händer, helt enkelt. Mm. Vi kan ju... Jag vet inte vad vi har alla grejer, Emil. Oj! Vad är det? En dunk här uppe. Vad är det? Vad är dörren? Var det dörren? Är det Linda? Linda är... Ja, det var hon som låter. Det vet jag inte. Nej.
men då går vi upp och kollar om dörren stängs. Om det var en dunk. Först att man ser ju fan ingenting. Det känns obehagligt alltså. Inte längre. Nej. Det känns som det är stilla till och med. Förut kunde jag inte stå här knappt. Jag fick ju liksom hålla mig. För att det svajar, men jag tycker inte det nu. Linda då? Det känns lugnt. Eller hur? Ja. Helt annan känsla mot när vi kom. Ja, verkligen. Men så här kan det ju vara ibland. Ja. Jag vet ju att vi har sagt så på många andra ställen att... Och så händer det massor av skit. Ja, precis. Mm. Vad sa vi i Karlsby skola innan det hände allt? Dun, dun, dun. Då sa vi, usch vilken lugn spöka, det har inte hänt ett skit. Ja. Det går alltid igång. Sen vid 2:30, efter Ouija, så sätts allting igång. Det var ju sjukt. Ja. Fan vad ont i huvudet har alltså. Ja. Alltså det sticker i huvudet. Ja! Jag hade inte den när vi kom. Jag fick det här. Så här konstig huvudvärk. Mm. Det känns som hårfästet blir mindre. Va? Det krymper. Ja, det känns som håret håller på att krympa. Eller så här, liksom, att du det... kanske håller på att bli så här skinnet, 90 år. Ja. Det pirrar typ i... Ja, tänk om det är det. Att jag förvandlas till prästen. Nej, men det kanske är det. Ja. Hårfäste krymper jag, du blir, börjar bli... Oh, vad? Ja. Jag blir... Nej, vad var det där? Men gud, sluta! Det var någon som gick. Eller? Nej, men jag reagerade på att du reagerade. Ja, det är när Linda sa. Som fan. Nej, men det var som att hela... någon gick där nere ju. Ja, och samtidigt som du reagerade på det här så sa Linda som rös. Det var exakt samtidigt. Ja, det var sjukt. Det kom liksom med rysningen i hela kroppen. Usch. Är det här nu med oss? Kan du komma till mig? Är det en kvinna som är så gå till den här mätaren då. Om det är en man så kan du gå upp på mätaren. Till rött. Nu ryser huvudet på mig. Ja, exakt. Hårfäst. Ja. Vart är du ens? Du är fan borta. Där är du. Gud vad det kliar. Sluta Emil. Jag har inte rört den. Va? Nej! REM-podden går igång. Nej, men du... Jag har inte rört dörren. Har du inte rört dörren? Snacka skit! När jag gick fram så stängdes den. Nej! Jo. Du skojar, eller? Nej, jag lovar. Varför skulle jag stänga den? Men det var ju svinhårt. Du skojar nu, Emil. Nej. Men varför... Va? Han har tyst. Nej, ja, det var någon som gick där nere nu. Ja, det var... Med högklackat. Men varför är REM-podden igång? Den har ramlat. Va? Den ligger mot dörren. Jaha. Det är som att någon stänger när man går fram. Jag men var det inte du? Nej. Du är ju svinhårt. Kolla då på. Lägg av. Vad är det? Jag lovar att du får jag. Skulle jag vilja göra det här för? Ja, du. Det kanske kändes så eftersom jag gick fram. Men jag ja, det kändes så. Jag gick bara hit. Nej, jag vill lita på dig. Filmar inte du, Mantra? Jag vet inte, för att jag höll på... Jag rör den inte. Jag vet inte vad jag gjorde. Kan du stänga dörren igen? Det är någon som går där. Där inifrån. Ja. Jag hörde det. Stäng dörren nu. Hårt. Annars kommer jag in. Det hörs mycket ljud där inifrån. Gör det?
Men det är inte, för det är taket så här, det är hål och det blåser så här papp där. Nej, jag tycker vi tar ner alla grejer och så provar vi bara få igång om något går igång där nere. Annars så ger vi upp. Mm. Va? REM-podden? Mm, vart är den? Den är ju stängd. Nej, dörren är ju stängd, för fan! Va? Lägg av! Skämpar du eller? Åh, herregud. Nej! Det var ingen som märkte det. Nej, det är så jävla mörkt. Men va? Jag alltså helt ärligt. Ja. Vi står ju så här och jag bara, REM-podden går igång. Mm. Och dörren är stängd. Jag bara, vart är REM-podden då? Och filmar och försöker se den. Men va? Jag får igång om något går igång där nere. Annars så ger vi upp. Va? Nej, det där var ju jättesjukt. Undrar om jag fick med det på film, för att jag filmar ju så här. Och sen bara hör jag ju REM på den gången. Vi får kolla sen när det blir just, eller när du kan kolla igen den. Det är ju skitkonstigt, eller? Ingen av oss märkte ens att dörren stängdes. Nej. Vadå? Dyk. Ja. Vadå? Tyst. Kan inte dörren stängas igen? Det var Emil. Kul så länge det var. Stäng in Emil nu. Nu! Och helst att den går i lås också, eller? Fan, vilken panik då. Ja, fy fan. Nej, nu går vi ner. Tjup, flöjt. Nej. Jag vågar inte vara här. Nej, nu går vi ner. Vi kör 2 minuter till, sen avslutar vi den här videon. Jaha, spökjack slut. Woho! Woho! Kan vi sova? Ja. Är ni trötta? Mm. När stod gulligrisarna? Gulligrisarna? Nej, men det hängde inte jättemycket idag. Lite annorlunda saker, men... Lite off-cam hände det ju. Fan, jag som var så skittaggad på det här stället, men jag vet inte. Det känns som det kommer och går. Oh. Vi orkar ju inte hålla på och fortsätta heller. Ja, men bättre lycka nästa gång och tack för att ni kollade på den här videon och in och kollade liven också. Den som ni ser är lite dålig kvalitet tror jag. Ja. Tyvärr. Ingen bra mottagning helt enkelt. Men, så blir det ibland. Ja. Ja. Nu drar vi hemåt och sover så ses vi snart igen. Vi ses ju. Ja. Nästa gång. Vi ses när vi ses. Nej, men nästa gång vi ses så är det nog Nyköping. Hej då! Hej då!